Hallå där, har du någon aning om vad det här är för någonting? Jo, det är en ventilfjäder. Det kanske du har listat ut redan. Men vad går den till för bil? Till för motor? Den går till en Porsche-motor och inte vilken som helst. Den går till de Porsche-motorer som man använde när man körde Indy 500. Hur har jag kommit över den här då? Ja, det ska jag berätta i det här inslaget alldeles strax. Men den här ventilfjädern, den och mycket, mycket annat från Trafikmagasinets 25 år hittar du på Motormuseet i Målilla om du skulle ha vägarna förbi. Men kolla öppettiderna först för de är lite begränsade. Där kan du se det mesta när det gäller Trafikmagasinets 25 år och de prylar som vi har spart och visar upp. Där finns det mesta utom testbilar. Men man har mycket annat också att titta på i den här motorparken. Bilar, motorcyklar och motorer och så vidare. Nog pratat om det. Nu ska det handla om storyn bakom ventilfjädern som jag har i min hand. Nu kör vi det här. Idag är det ofta tävlingsframgångar som avgör hur framgångsrikt ett bilmärke ska bli, speciellt på den så viktiga USA-marknaden. Och som enda europeiska fabrik satsar Porsche på den amerikanska kartserien som kan ses som en motsvarighet till Formel 1 här i Europa. Vi har följt Porsche-stallet från utvecklingsarbetet i Weissach i Västtyskland till det klassiska Indy 500 och vi berättar om den lilles kamp bland bilvärldens giganter. Allting görs rent vetenskapligt. Varenda detalj specialgranskas och ges bästa tänkbara funktion. Och det absolut bästa materialet. Allting ska vara på topp. Luftmotståndet studerar man med hjälp av rök. Allt måste stämma. Ingenting får lämnas åt slumpen. Så går det till att göra en vinnarbil och det har Porsche gjort många, många gånger förr. Det vittnar inte minst mängden av lagerkransar i tävlingsverkstaden i Stuttgart om. Porsches tävlingsstall har tävlat nästan överallt i världen och Porsche är framförallt kända för högprestanda motorer som emellanåt är rent tekniska underverk. Men Porsche tävlar också med formelbilar och de kan vara lika avancerade som, ja, en månraket. Men Porsche är framförallt kända för sportvagnar. Och idag har väl Porsche egentligen bara en enda stor utmaning kvar. Och den utmaningen, den är att vinna Indy i USA. Och dit är man på väg med den här specialmaskinen som kanske mer påminner om finmekaniken i ett urverk än en råstark tävlingsmaskin. Det här är också en Porsche, men det är inte den man ska inta Indianapolis med, utan det är den här bilen. En av världens mest avancerade formelracers. Den här bilen är så avancerad att den sätter en så tekniskt högstående skapelse som en Formel 1-bil i division 2. Och inte minst då vad det gäller själva maskin. Det är inte bara motordelen i det här som är mycket special. Det gäller också i högsta grad förarplatsen. För att överhuvudtaget komma ner här så får man börja med att lossa ratten. Och man ska inte vara över 1,67 säger de som kan det här för att kunna sitta i den och dessutom kunna manövrera den. En formgjuten stol ska det vara, det har vi inte i det här fallet, men det gör att jag har några centimeter extra utrymme och det behöver jag nog för att komma ner här. Ja, speciellt bekvämt är det inte. Hur man ska få plats med axlarna, dessutom kunna styra och få överhuvudtaget få ratten på plats, det förstår jag inte. Men jag är för lång för det här, det är helt klart. Men det här är alltså en arbetsmiljö som förarna sitter i timme efter timme. Och här ska man alltså fatta sekundsnabba beslut. Det är tufft. Ja, racing är ett tufft jobb, särskilt om man ska utmana jänkarna på hemmaplan. Indianapolis i USA är målet för Porsches alla ansträngningar, världens största racertävling.
400 000 åskådare kommer att trängas runt banan tävlingsdagen. Plus ytterligare cirka 200 000 som är funktionärer, poliser, försäljare och alla tänkbara ting. Och inte minst teampersonal till tävlingsstallen. Det är karneval. Och varför skulle då inte kylväskan för ölen också få åka racerbil? Ja, det här är folkfest av det mer ovanliga slaget. En folkfest som direkt sänds i tv i flera världsdelar och dessutom utav 375 radiostationer. Vi befinner oss i Indianapolis i USA och biltävlingen det är Indy 500. Ett klassiskt lopp, det första gick redan 1911 och också ett av världens största och intressantaste. Jo då, inte undra på det. Prissumman brukar ligga en bit över $1 miljon till segraren. Det blir 6,5 miljon kronor det. Då gäller det ju verkligen att anstränga sig maximalt för att vinna. Kommersen runt Indy 500 är fantastiskt. Nästan allt finns att köpa och t-shirts och stjärnmössor går verkligen åt som smör i solsken. Och det medan en del andra föredrar att studera racerbilarna i minsta detalj. Porsche har nästan vunnit allt som går att vinna i Europa. Men en tävling som de inte har vunnit men som väldigt gärna vill vinna, det är Indianapolis 500 här i USA. Och det är en väldigt viktig tävling att vinna, för vinner man där, ja då säljer man också mycket bilar. Kanske vinner Porsche med det här ekipage. Bilen, det är en engelsk March. Det är förresten samma märke som en gång i tiden Ronnie Peterson tävlade med. Men motorn, den har Porsche själva utvecklat. Det är en V8 på lite knappt 3 liter. Den har ungefär 700 hästkrafter. Och det går fort, vill jag lova. Teoretiskt har den här bilen en toppfart på 400 km i timmen. Men i tävlingen kör man, ja, 360. Och det är ju inte dåligt det. Förutom prispengarna tävlar man om Indy-trofén. Det är en gigantisk pokal som är nästan 2 meter hög. Tävlingen inleds med en jätteparad, så ska det ju vara i USA. En parad med massor av glitter och flärd och naturligtvis med lättklädda tjejer. Under den här paraden presenterar man också de tävlande. Porsche-chauffören och italienaren Teo Fabi här tillsammans med sin fru som har tagit ledigt från modebutiken i Milano för att se maken tävla i USA. Teo Fabi är känd som en mycket skicklig förare. Han har tidigare kört Formel 1 i Europa och är framförallt iskallt beräknande. En mästare i att koncentrera sig. Och det där med koncentration, ja det är något som verkligen behövs i Indianapolis. Starten i Indy skiljer sig från vad vi i Europa är vana vid från Formel 1, det vill säga med stillastående start. Indy startas med ett värmuppvarv för motorer och däck och är allt okej efter det varvet så får fältet grön flagg och då är loppet igång. I 3 timmar jagar förarna varann i farter som ligger i snitt på cirka 340 km i timmen. Att förarna kan hålla så hög fart beror på att banan ser ut som, jag ska väl säga, en förstorad speedwaybana med lutande kurvor, nästan som en velodrom. Egentligen så släpper förarna aldrig gasen, de ger fullt hela tiden. En sån körning är förstås inte riskfri. Ja, det ser hemskt ut, men faktum är att förarna brukar klara sig utan allvarligare skador. Räddningstjänsten är mycket effektiv och hela tiden beredd. Det går bra för Porsche och Teo Fabi i loppet. Från den 19:e startplats avancerar han till 9:a och han ökar ytterligare. Han börjar vädra ett storverk för den lilla italienaren vid Porsche-ratten. Men så händer fler olyckor. Däck hoppar och flyger över banan och Teo Fabi blir uppehållen. Han måste lugna ner sig. Och inte blir det bättre här när nästan hela banan blockeras. Men räddningsfolket är snabbt på plats och bärgar vraken och tävlingen får åter grön flagg, full gas igen. Ska Porsche och Teo Fabi lyckas göra något åt ledarna i tävlingen, tror jag. Leder gör Rick Mears och tvåa är Al Unser. Teo Fabi får signaler från depån. Allt ser mycket, mycket bra ut den här gången. Men så händer något och Porsche kommer rullande in i depån. Den här gången med tyst motor.
det är slutkört för det här racet. Det betyder en sorgsen förare vid den här ratten. Men andra är desto mer glada. Det är de som hör till segerstallet. Och den här gången så blev det inte Porsche utan hemmaseger för Chevrolet. Vad var det då som hände på tävlingsbanan i Indianapolis? Ja, för att få svaret så har vi åkt till Västtyskland till Porsches utvecklingsavdelning här i Weissach till tävlingsavdelningen. Här öppnade man Indymotorn och fick förklaringen. En av ventilfjädrarna hade brustit. Det var det som gjorde att tävlingen blev så kort för Porsches del. Det är väldigt sällsynt med materialfel av den här typen, men det händer en gång på 1000 och just den här gången så gjorde det. Så liten är skillnaden mellan att vinna eller försvinna. Men Porsche försvinner inte för den motgången. Indymotorerna görs i ordning och testkörs. Testkörs så intensivt att avgasrören faktiskt är rödglödgade. Och när man är nöjd med motorresultatet så monteras de här motorerna i bilar. Bilar som startas med tryckluftsaggregat. Än en gång så står en Indy Racer klar, färdigtestad, ready to race, färdig för tävling alltså. Ska det vara Porsches tur att vinna nästa gång, tror jag. Ja, mot slutet av förra året så gick det bättre för Porsche och de vann flera tävlingar i USA. I år, ja då har man faktiskt planerat en Formel 1-motor för tävling också i Europa. Hallå där, gillade du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.